Vadå? Vadå? Vad gäller om? God morgon, god förmiddag. Klockan är ganska så mycket, 10:30. Vi har tagit lång sovis. Här ute i Bjurklubb. Vi hamnar här till slut. Och där är en som är ganska pigg också. Ja, hyfsat. Satt och lyssnade på Plåtis-Tobbe på åsen. Ja, jag vet inte hur länge. Nej, det har varit länge det. Ja. Ja, det är en härlig kille. Det har varit någon bira. Vi är lite sliten kanske ibland. Du får inte köra än. Nej. Nej. Då, jag ska visa... Visa... Bara få sko med. Här där vi står, det är parkeringen på insidan som vi kallar här i Bjurklubb. Så, då ska jag vända på kameran ska ni få se. Igår gäldade. Nu ska han gå med. Där är han. Med grill, eller med att ta den och tömma den på grillplatsen här. De har ju gjort i ordning en hel del sådana här ställen i Skellefteå kommun som man kan vara och grilla och mysa och ha sig. Igår när vi kom, vi var ganska sena, klockan var väl vid 11 eller någonting sånt där. Så var det 11-12 ekipage här. Som stod här och nu har många av dem åkt. Det var lugnt och stillsamt, skönt, märkte inte av varandra om jag säger så. Det är ju inga faciliteter här och det är som det. Utan här har vi ett utedass på den sidan. Och eller ett är väl två. Två holkar i vardera skåp om jag säger så. Naturligtvis får man inte tömma latrin här, utan det är vanliga fräscha utedass. Så. Kan finnas lite geting här, men det är sånt som man får stå ut med. När jag var barn så bodde jag i Uttersbäcken som är alldeles i början när man har svängt av från E4 och så kör man hit i korsningen där så finns det en liten by som heter Uttersbäcken och där bodde jag några år. Min mormor bodde där några år. Och vi var här ute jämt. Vi ungar, vi cyklade hit fast en del mil. Det var så himla härligt. Ska se här på stranden. Här var vi och bada.
Och där står han med disken, som vanligt. Mm. Det är mitt jobb. Mitt kall i livet. Det blir nog bra. Nu ska vi packa ihop och så ska vi... Så. Nu ska vi åka en sväng upp på klubben har vi tänkt och gå dit upp. Se om de har öppnat så vi kan få oss en kaffekopp på kaféet. Dit var ni före med också. Då var vi ute på klubben som vi kallar det. På väg mot fyran. Nu vill maken att vi ska gå förbi fornminnen. Jag tror att man tar sig upp på fyran där också, va? Vi testar. Vad står det här då? Ska vi se. Vänta. Typ av fornlämningar. Det finns lite fornlämningar. Tomtningar och ryssugnar. Det har alltså med ryssarna att göra som var här på 1700-talet. I början av 1700-talet. Och jakt och fiske. Kom hit på 500-talet. Och det finns fler. Och här ska vi ha haft någonting med oss och plocka lite blåbär, men det får... Det är någon annan som plockar. Den där. De plockar blåbär. Mm. Mm. Kom då. Nu är det så gott. Tre stycken ryssugnar. Från den ryska galärflottan 1721. De låg här, ryssarna, under det nordiska kriget. I början av det första delen av 1700-talet. Där ser man en ugn. Eller någonting liknande. Eller en vindskydd eller någonting. Som de har byggt. Och vi ska upp där. Vi följer elledningen upp till fyren, tror jag. Då går vi. Här är det tydligen tomtningar. Vikingatiden. 1000 år gamla. Ja, de var väl här och jagade säl enligt den där. Och här har man jagat säl ända in i tills det blev förbjudet. Det har jag tagit på. Nu är fyren stängd. Nej, gå upp, Totte. Renovering. Ja, behövligt.
ska du testa den här drycken. Pärondricka. Ja. Här var ingen öl, för de har inga rättigheter här. Nej. Ja, nästan ser ut som. Ja, lite. Så nu ska vi se. Så ser ut som lite cider. Ja. Ser ut som cider. Nu ska vi se. Där har du dina på stick. Ja, två havremjöl. Jajamän. Tack, smaka mål till. Tack ska du ha. Så, det här ska bli gott.